jagar honom. Två stycken i garage. Tre stycken i garage. Skit i garage. Där borta. Trappan. Oh, sorry. Är ni garage? Håller tillbaka mot kommer. Stå ner på trappan. Jag går på en garage. Loading mag. Härligt. Det var han. Det var... Det var jäger eller hur? Jag tar resten av Sarex. Ja, jäger död. Lika mån. Nej! Fan, han är inte ens double search. Nice. Nej, det är ingen i trappen. Var någon han hem sig? Ingen i pengarummet. Toan har inte kollat. Akta ryggen där, mute. Ah, fan. Mute. Vad du känner nog på bättre. Mute. Sweeping for electronics. Vi känner kastar den någonting här precis. Där. Är borta. Jag ska ta 50C. Han ligger på ping nu. Direkt in till höger har vi nästa. Nej, fylla där var han. No. Jag träffar ingenting, men det blir jättebra. Så där, ja! Vet inte. Ja. Ja, det är det. Jag tog den, jag tog den. En sprang upp i röda. I banan. Sprang upp i röda. Håll i vita. Fuck alltså. Jag twitchar ute. Han är här, här. Hur i helvete överlever han? Jackal och Montagne är vita. Okej, någon tar hatchen också. Someone is tracking you. Två stycken där uppe. Upp i hatchen. Back. Ja, jag har ögon på hatchen. Vita kommer de. Jag kommer i ryggen på honom. Bra, det var det fjuten. Två downare, två downare. Interrogation. Nej. Han är uppe, Jackal. 10 seconds to go. Ja, Jackal är död. Det är fuse kvar. 5 seconds left. Friendly is victorious. Hostiles eliminated. Jag har kört han nu alltså post-patch här. Det var någon sån här spetsnas mission. Så då körde jag han lite grann. Han är ju ruggigt. Han är ruggigt bra på många objektiv. Alltså coastline är ju fantastiskt olyckligt. Ja. Op 4 mission successful. Har fler in i SS här. Yes. Twitch. En kommer mot dig, Alex. Swapping mags! En till korridor. Ja, en till korridor. Jag hinner tappa honom. Bara sitta en till i korridor. På spot. Sitta i hörnet. Kommer mot... Nej.
Och vad det laggar. Vi chillar bara, vänta ut den här. Jajamän. Jag håller här. Down to 15 seconds. Östra trappan. 10 seconds left. Spring mig. Han är precis öppning. Yes, boys! Nice. Operator standing. Secure the container. Resume securing. Whoa! Threat is neutralized. All friendlies have been eliminated. Fuck. Just unlocked.